I like to move real close after waking up, mesmerized by your breathing, how you're holding on. Remember the day we first met and the love we found, dancing in the darkness, I won't let you run. In your arms I can't get close enough, when you're around I get butterflies that never stop. And I know that you're the only one, I should give you credit when you're not I miss you but this time I know the feeling. You want me and I'm happy to be waiting when the Kristoffer Holm, 27 år, från Nässjö utanför Jönköping. En Nissan S13 som står här bakom. Gangstersvart. Med en Hesmed C18. Det finns ju väldigt mycket delar som är lättillgängliga. Och jag tycker om det. Modellen är snygg. Man kan göra den väldigt rå. Det är en Hesmed maskin som allt är fixat med förutom toppen. Det är bara dubbla avgaskammare. Chassimässigt så är det uppstuvad kaross, breddade hjulhus fram för ökad styrvinkel, fullbur och allt annars tjafs som man behöver. Jag kom in i motorvärlden genom min pappa som har tävlat själv i banracing sen jag var väldigt liten. Så man har ju alltid varit med på tävlingar runt omkring när han har kört och att ha sprungit runt i allas depåtält och stört och varit i vägen och varit allmänt jobbig. Med drifting så har jag väl försökt i 4 år nu. Jag har ingen större förebild. Man bygger ju alltid upp ett mål som man vill nå till bara. Och försöker uppnå det så gott det går. Min drömbil inom drifting det är en Toyota Soarer med en fet V8 med en kompressor som sticker ut genom huvudet. Och det är bara för att det är fränt och det retar folk. För det tycker jag är roligt. Vilken musik som helst om man spelar den riktigt högt så går jag igång. Jag vill se ett tag på hur mycket hästar eller newtonmeter man får ha. Så att så det inte spårar iväg. Och sen kan de ta bort alla löjliga bullerkrav för motorsport ska låta. Och den som säger något annat kan ju börja med golf eller ridsport eller någonting. Jag skäms ju inte för någonting, men det här med att bygga en pickup, det har ju bitit mig i röven 1 eller 2 gånger. Det går ju har gått under namnet Eparaggen och kommer att få göra det ett tag till. Bästa tabben i garaget är ju bara för några veckor sedan jag dök rätt in i motorlyft och höll på att svimma. Det blev lite blödig i pannan men det gick över rätt fort. Sen har vi ju det här med utanför garaget. Så det hände ju något där under Elmia-helgen. Jag råkade få på mig en klänning. Det har jag också bitit tillbaka lite. Men där röven ska ju fan inte bort folk. Nej. Framtiden ser ut att få en körtid med bilen. Försöka utveckla min egna körning så mycket som möjligt. Fast på en låg nivå till att börja med, så får vi se vad det tar vägen sen. Och jag ser mig själv om 3 år. Det är väl att jag har en väl utvecklad bil kanske tävla om jag tycker det är roligt fortfarande. Vilket är väldigt kul att sladda. Men jag är som tävlingsmänniska så att vi får se hur det går med den saken. Det är inget roligt att förlora. Det jag har lärt mig är att man ska väl aldrig ge upp. Även att det är svårt som fan ibland.
Och att bli arg och irriterad hjälper till rätt bra. För då får man saker gjort. Även att det är synd om personerna som är i närheten just då, men det får de stå ut med. Ja, så vill jag tacka min pappa för att han har ställt upp och fått in mig på det här intresset. Även att han tycker att åka runt och sladda runt och bränna däck är rätt larvigt. Men jag tror han tycker det är roligt han med någonstans. Sen skulle jag vilja tacka han som gör den här filmen också. För att han har hjälpt mig med min egna bil. Under väldigt sena nätter och väldigt kort tid. Waking up the street, I just want you all to hear it. Waking up the street, I just want you all to hear it. I like to move real close after waking up. Mesmerized by your breathing, how you're holding on. Remember the day Ja, Kristoffer Holm, 27 år. we found. Ah, Dancing in the darkness, I won't let you run. In your arms, I can't get close enough. When you're around, I get butterflies that never stop. And I know that you're the only one. I should give you credit, waiting by the phone. I miss you, but this Ring, time ring, ring, it's ring, ring. feeling. Nej! Banana phone. Jag vill se ett tak på hur mycket hästkrafter eller newtonmeter. Jävla fucking jävla kukhuvud. Finns det något du lärt dig de här åren? Jag vill ha en till en fråga här. Finns det något du lärt dig? Du har bara hittat på ord som är 15. Va? Finns det något du vill... Man ska inte svälja ord.